Det kan være en stor utfordring å drive en liten bedrift under en stor pandemi. I dag så skal vi møte en bedriftsleder som har gjort alt hun kan for å få butikken til å gå rundt, selv om det har vært krevende og vanskelige omstendigheter. Vi skal inn på kjøpesenteret Amfi Borg i Sarpsborg bak meg her og møte Veronica Palmqvist, som driver barneklesbutikken Super Kids. Hun har jo måttet tenke helt nytt i år når kundene ikke har kunnet komme inn i butikken til tider. Og da er det jo hjemlevering av varer, nettbutikk og ikke minst markedsføring gjennom sosiale medier som har vært løsningen. Og vet dere, det har faktisk gjort sitt til at Super Kids har hatt et av sine beste år noensinne. Vi startet i 2016 nere på Stopp kjøpesenter. Og da startet vi litt som en pop-up-butikk. Vi tenkte at vi skulle prøve over sommeren og se hvordan det var å drive. Og lysten falt på og tykte det var jättekul. Og så var vi kvar der et år. Og da har det egentlig bare blivit så at når vi flyttet opp hit så fortsatte jo den lysten å drive. Men vi valde att starta lite med utstyr här uppe. Hade det en liten period, men vi växte ur lokalen. Det blev för mycket. Så då fick vi skala ner det och så blev det en barnbutik med bara kläder, lite tillbehör. Startade upp till 8 år, men så har det successivt ökat och nu är upp till 16. Men du, det er ikke, ja, sånne butikker som det her vokser ikke på trær i Sarpsborg? Nei, vi er jo den enda frittstående, og det har jo sine fordeler. Man kan jo velge selv hva man ønsker å ha inn i butikken. Man kan jo gjøre mye ut av det, som man kanskje ikke hadde kunnet gjøre annars. Man får en helt annen service og kanskje en annen produktforståelse når man jobber her med klæderne. Man måste veta mye mer, og man måste også kunne mye mer om service og også om produktene såklart, som man selger. Och sen är det tuffa tag. Det är inte någon som står där med 200 000 i baklomma och pushar in ifall att det blir då nedstängt som det är nu. Så ja, det växer inte på träd och det är tufft att driva men otroligt kul. Ja, det är tuffa och det är därför jag kommer och för att höra lite om detta här då, såna unga tuffa folk som tör att satsa på egen butik. Men du, vad är det som är fördelen med att vara på ett sånt köpcenter? Alltså det finns ju fördelar och så finns det nackdelar. Fördelen överväger ju såklart. Fördelen är väl också det att på ett köpcenter så är det väldigt mycket olika människor som kommer förbi. Man kanske hade varit här förut så man tycker det är jättespännande att hitta något nytt. Men så är det lättare för de som då pendlar. Vi ligger ju i en pendelzon mellan Oslo och Sverige. Så väldigt många kunder här är spontankunder som kommer in. Men vi har också många stamkunder som tycker att det här är ett lätt center att parkera på, framförallt, det är en gratis parkering. Också lätt att ta sig runt för det är stort och det är ganska fint och översiktligt. Så därför tror jag det är väldigt positivt. Nackdelen kan ju vara lite som att när man då själv önskar mycket så kan man inte genomföra allting. Det kan ju vara nackdelen. Att man önskar väldigt mycket att man ska... Ja, det finns ju regler på köpcenter också. Det kan inte se ut hur som helst. Man kan inte bara dra ut en massa utanför butiken som man kanske hade önskat att göra stora event och sådär. Men fördelarna överväger väldigt mycket. Ja. Men du, dere har nettbutikk også. Det har vi. Du, hvor viktig er det å ha en nettbutikk i våre dager? Altså i dag, 2021. År 2021 så er jo det det viktigste du kan ha i din butikk, eller til din butikk. Jeg ser jo at vi hadde jo ikke eksisteret efter lockdown 2020 uten nettbutikken. Det hadde ikke funket. Vi har også hemleverans. Det startade vi med faktisk under lockdown 2020. Och det har vi haft hela tiden. Så vi ser ju att folk benyttar det, inte bara under lockdown också, utan året runt. Så sätt är ju nätbutiken också en god marknadsföring. Folk som sitter hemma, tycker det är tråkigt, inte har något att göra. Plus så dyker det upp superkids.no och så tänker de, oj, det här har jag inte sett förut. Och så hittar de någonting de tycker om. Så det är väldigt positivt och väldigt viktigt i dessa dagar. Jag vet, det var första gången jag handlade hos Superkids. Handlade jag på Netto så visste jag att det låg i Sarpsborg. Du är inte den enda. Jag tycker det är väldigt häftigt för att många gånger så beställer folk hemleverans och så tänker de så här, herregud, det gick fort, så får man ett sms. Ja. För jag är väldigt noga med det att när jag kör hemleverans så sänder jag alltid ett sms att tack för din beställning, det hänger på dörren eller i postkassan. Mm. Så att jag vet att kunden vet att varan är framme. Och då vet jag en gång så var det en kund som sa, wow, det var raskt. Hur fick ni det så fort hit i Sarpsborg?
Och då tycker jag liksom att det är liksom glimt i vardagen att folk faktiskt ja. Inte vet att vi finns, men plötsligt så vet de ju det då. Mm. Och då har de kommit tillbaka som kunder också, så det är positivt. Mm. Men du berättar mig nå lite om märkena ni har i butiken här då, för det är många olika märken. Ja, här kan du hitta lite av vart. Vi har ju Gullkorn Design, det är ett norskt märke, producerat av en tvåbarnsmor. 2011 blev det ganska stort och känt och så har det spridit sig. Så det är ett av de stora märkena. Vi har ju Hummel, vi har Reima, men vi har också Kids Only och Jack & Jones för barn. Och det är lite häftigt, för Jack & Jones och Kids Only är då Bermuda till Kids Only och Jack & Jones till Jack & Jones. Det är samma kollektioner till barnen som till vuxna. Så att föräldrarna kan matcha sina barn om man då handlar här och handlar sen på Bermuda eller på Jack & Jones. Du, är det många gärna mammor särskilt då som ska matcha och ska ha det likt då? Ja, men det är ju det, och mig inklusive. Jag har ju en dotter och jag har ju provat att matcha henne. Det ska jag inte ljuga mig bort ifrån. Så jag tycker det är kul. Och sen är det det att det är den lilla värsle jenta som då kan få känna sig liksom som mamma. Så det, ja, det är häftigt. Ja, det är koselig. Men du, jag vet att jag följer dig ju på Facebook och på Instagram och vet att du är väldigt aktiv där. Hur viktiga är de sociala medierna för att lyckas idag? Alltså, det är ju mitt liv. Ja. Från jag ställer fötterna på golvet på morgonen till jag lägger mig, så är ju det min vardag. Det är min vardag att visa vilka produkter jag har, men i dagens samhälle så är inte det lika viktigt längre. Utan nu vill man väl gärna se bak fasaden, man vill gärna se när man är på inköp, man vill gärna se hur butiken ser ut, men man vill gärna följa med den som driver. Så jag har delat med mig mycket, jag delar med mig när jag studerar, när jag är ute på hemleverans. Jag hade en kul historia när jag tappade bort min bil för några dagar sedan. Jag parkerade den och hittade inte tillbaka, och det var bara tvungen att dela. Och det rasslade in. Meddelarna, folk tyckte det var jättekul. Det var ju kul där och då, men jag höll ju på i 40 minuter och letade efter bilen. Men just sånt där, det skapar arrangemang och engagemang om inte annat. Så att, ja, det är viktigt. Och det är också det som gör att vi säljer härifrån när vi har stängt. Att folk tycker att det är kul att följa oss och tycker att produkterna är fina, och då följer med och går och handlar efter det vi gör reklam för. Mm. Det är kedligt att snacka om den coronan och den pandemin, men nå må du fortelle litt hvordan dere har klart å løse det da, for jeg forstår at det går bra til tross for vanskelige tider. Ja, det har vært tufft, og det er tufft. Når det var lockdown 2020, så bestemte vi oss så fort beskjedet kom samme kveld at vi måste gjøre noe for å få våre kunder å titte oss, eller få nye kunder. Og vi startet med hemleverans. Vi gjør det gratis innom hele Sarpsborg kommun, og vi har anvendt det sedan dess. Så vi har haft hemleverans hela året. Vi har kört inom lockdownperioderna, så har vi kört gratis hemleverans inom Sarpsborg kommun, och det gör vi fortfarande. Men nu kör jag också gratis inom Fredrikstad om man handlar för en viss summa i nätbutiken. Och det gäller då inte Kråkerö och Valer, för jag har inte tänkt att köra hela nätterna. Men det blir mycket fart alltså. Det är du ute och fartar. Jag lägger cirka 4 timmar om dagen på att ut och köra. Så det, och då är det kvällstid. Så det är inte så mycket familjetid på kvällarna, det är det inte. Men det är ju så, man får, och det var liksom det också att försöka komma fram till, att du får vara engagerad, och det kanske då du får visa hur engagerad du faktiskt är. Att i dessa tider är det då man måste jobba, då kan man liksom inte sätta sig och tycka att det är skrämmande med corona, utan då får man nästan bara skita i det och så köra på, hitta sin stil, och min var då hemleverans. Så vi kör väldigt mycket om dagen, det gör vi. Men du, hvis vi har någon som ser på nå en ung entreprenör för exempel då, som drömmer om att starta sitt eget. Vad vill du se är fördelarna med att driva en bedrift från Sarpsborg nettopp? Alltså, nu är ju Sarpsborg väldigt gott omtyckt och många, vi har väldigt många kända människor som är från Sarpsborg, så det gör ju också en god reklam. Men sen är det ju det att nu är det ju det här med nätet. Nu spelar det egentligen ingen roll om du ligger i Sarpsborg eller om du ligger någon annanstans, så länge du finns i media och ute i sociala medier. Så har du en fördel. Men Sarpsborg generellt är ju också sagt en by med mycket trafik. Så du kan få in väldigt mycket olika typer av människor. Och du kan också då få en fin stamkrets. Som då inte bara innebär Sarpsborg, utan inre Östfold, Fredrikstad, Halden, Valer. Du får många som kör förbi dig. Så här är ett fint ställe att driva, just för att du får en stor kundgrupp. Eller har möjligheten till det i alla fall. Mm.